Måste man äta suhoor, det vill säga den här frukosten som äts innan fajr? Svaret är nej, man måste inte, enligt majoriteten av de lärda, så behöver man inte äta frukost. Men det är starkt rekommenderat. Profeten alaihi salatu wassalam har sagt: "Tasahharu fa inna fi suhoori baraka." Ät den här frukosten, för sannoliken så är den välsignad. Och då nämner ulema välsignad för att du för det första följer profeten alaihi salatu wassalam i det som han gjorde. Och den är välsignad för den ger dig styrka att klara av att fasta hela dagen. Och den är också välsignad för den välsignad tid där din dua besvaras. Och profeten alaihi salatu wassalam har också sagt att änglarna ber för dem som äter suhoor. Så ät någonting, även om det är litet. Jag vet, vissa säger så här, men jag har svårt att äta frukost, jag har ingen aptit. Profeten alaihi salatu wassalam sa även om det är ett glas vatten, även om det är en klunk vatten. Och han sa också vilken förträfflig suhoor det är att äta dattlar. Så någonting simpelt, någonting enkelt, inshallah, hjälper dig att ta dig igenom dagen, ger dig styrka att kunna dyrka Allah azza wa jall under hela dagen.